Och Bosse Gamen jobbade ju på Ärtan, Ernst Nilsson där. Bosse lackade, Arne Lindstrand var plåtis där. Och Arne har då gjort väldigt mycket på den här Purple Passion. Det mesta plåtjobbet. Han har varit inblandad i mycket också. Min bil var han och hjälpte mig att sänka över ramen. Och det här är bilder från Hot Rod Show på Ringvägen. Och det här är väl utställningen på Ringvägen då. Första Hot Rod-utställningen som vi trodde var 64. Ja, det var lite modellbilar. Ja. Och här kommer Lill-Pelle. Det där är Lill-Pelle. Ja. Ja. Och i bakgrunden såg vi Lares Mafia-mobil kallade han för, hans Dodge som var guldfärgad. Och där var strax då innan han emigrerade till USA 1964. Den där vita kupén, var det inte Krille Lundbergs det som var vit? Okay. Va? Den där vita kupén som var där, ja. var inte Krille Lundbergs bil som var vit? Jo, det här är ju Lares bil alltså. Och här är Sillarnas 38-skeva med Oldsmotor i. Olds Rocket. Och Inge Elbergs Sunliner, ja. Den här bilen, ja, det här är väl Sandberg, vad heter han? Svenne Sandbergs Fomoko. Infällda radiomaster, det var högsta mode då. Ja, och här ser vi Palle som har fått pris. Och där är Inge Elberg i bakgrunden, så där är kromfrittet till vänster. Det är Inge Elberg och Krille Lundberg. Och Palle ska snapsa mot. Nej, det skulle han inte göra. Han skulle dricka upp det där. Han snapsar sig själv. Han har fått något pris också. Men Palles bil var ju rätt så exklusiv på den tiden med en sån här stor hev-motor och grejer i, va? Ja. Det var ju, jag följde med Sillarna dit och tittade när de på byggden där ute i grusgropen i Vännäsö. Då tyckte man att det var jävligt häftiga grejer i den här bilen. Ja. Jättemotor och ja. Och den där hopkapade karossen från någon skeva Phaeton eller någonting var det. Och ram från Pelles farsa hade ju X-tegel med lastbilar och tegelbruk och sandtag och allt möjligt där, så att entreprenadmaskiner. Ja, där är min Ford 49 då som jag hade på utställningen med en skevamotor i. Och det var lite fluffig inredning då, det var lite custombygge kan man väl kalla det för. Det första bil som lackeras med metal flake. Det blev väl sådär. Den lackades för övrigt samma dag som Kennedy sköts, John Kennedy. Och här är Lares Mafia-mobil. De hade rör fram där är Kjelle Gustad. Han får hjälp att peta sin näsa. Ja, Mafia-mobil. Lare Wahlström som emigrerade till Oregon 1964. Ja, det var mycket bilder. Han blev jätteglad när han såg det, för det är enda bilder han har sett sedan 64 på sin bil. Här håller de på att ta bort A-Ford-balken och en del av en A-Ford-ram som skulle sättas i en 32-ram. A-Ford-balken är ju lägre än 32. Ja. Skar de av nitarna där. Dåtidens kap. Ja, precis. Och det skulle bli en trefönsters 32-kupé. Och jag tror att det är den som Tommy Andersson förvaltar än idag, den kupén.
Och där står... Alltså den röda som ägs av Tommy Nilsson. Ja, här håller jag på att sätta ihop en 265 skeva motor som jag skulle ha i någon Ford Coupé eller vad det var. Ja. Det var nyhonat och nyhuttat och det var... Den där borrmaskinen, den har jag känner jag igen som barnspel. Det fanns på Österbottensvägen med Ja. selarna. Vem är det som borrar då? Det är Hasse. Hasse Broberg. Där ser man ju kupén i bakgrunden. 32, Ja, det är trefönsterskupén vi tog ifrån Danmark. Danmark, ja. som togs hem samtidigt med Benkes A-Ford Roadster. Ja. Och det var ju faktiskt ganska kul. Vi hade ju då först Hasses farsas MG och på taket på den så låg min 32-ram som jag tagit från den här Victoria-kupén som vi skar ner för den kostade 50 kronor. Och sen bakom MG så boxerade då den här trefönsterskupén då som Kjelle satt i tror jag. Och bakom kupén så satt jag med min A-Ford Roadster. Och historien var ju då att man skulle bromsa och då var ju mekaniska bromsar och jag hade växellådan kvar i A-Forden så att varje gång jag skulle bromsa fick jag ta tag i växellådan och lyfta upp den för att kunna bromsa. Och, vi blev ju tagna av polisen då och det visade sig att man fick inte... Det där är Lill-Pelle i unga år. Ja. Jävlar, jag var snygg redan som ung. Man måste ju ha ett hjulpar upplyft då så man fick inte boxera överhuvudtaget som vi gjorde. Och vi hade då 2 bilar med en ram på taket, alltså de blev ju alldeles förtvivlade. Till bitar som skulle sitta i bakbalken alltså, för att få dit en A-Ford-balk på en 32-ram. Det skär ut delar ur en plåt, Hasse gör eller Kjelle, för att foga dit en bakbalk på en 32-ram. Det kan Hasse berätta om vad det är för någonting. Det betyder sillarna. Ja. Var kommer det namnet ifrån då? Ja, det får Benke berätta tror jag. Ja, jag kan berätta. Det var ju ganska kul faktiskt. För Bosse Gamen, han var ju på oss ideligen och tyckte vi var så töntiga. Vi hade ingen klubb, vi hade ingen namn. Och det skulle vara så jävla fräsigt då. Han hade ju Car Angels och Road Devils och han skulle bilda någon Triumph-förening för hojar som skulle heta Liberty Triumph, kommer jag ihåg. Och sen så någon kväll så spånade vi i garaget. Vad fan, kan vi hitta på något riktigt dumt? Och så då blev det Sill Drivers. Nummer halv tror jag vi skrev på den där också. Och så tog vi en bit av sån här golvplatta, sån här fula laminat eller vad sjutton det heter. Och gjorde till bilskylt där och så satte den på skevan då och så såg jag Gamen det där och tyckte... Och symbolen var ju ett fiskben va? Ja. Vi kör där. Nu kör vi. Vad var det för motor i Braxton? Oldsmobile 1953. Är det här på Österbottensvägen? Nej, det där är i via Leplan, alltså i Trollbäcken. Jaha, det är Trollbäckens garage som jag också hade ihop med min Ford 49. Selarna hade ju ett garage under en hyreskåk där i Trollbäcken ihop med Benke Wennergren. Och här är lite bilder ifrån bygget då utav den. Här är Braxton. Ja, det här är på verkstad. Österbottensvägen. Provkörning. Är det provkörning på Österbottensvägen? Ja, Nej. Åker väl väg någonstans. det är Inge Elberg där och det är... Jag vet inte vilka det är. Jag känner inte igen alla. Det är nog Lill-Pelle som Ja, sträcker det är nog till där Lill-Pelle som är och grinar upp klåfingrig. sig lite. Och där är Hasses farsas MG. Och här ska det då gasas på Österbottensvägen. Det är Kjelle Gustav som kör. Var ligger Österbottensvägen? Enskilefältet. Nu kommer man fram till Vårflodsparken där. Och de här var ganska härdade folket som bodde runt omkring. För det var mycket motorfordon här. Det var både
mopeder, bilar och Det är nog jag som står där på ja, vänster sida. såna här grejer. Va? Jag känner en tröja. Jag tror också jag vet. Var någonstans? Är det En av de där ungarna i bakgrunden där i Lill-Pelle. med cykeln? Nej, inte cykel. Men det är mera bilder på Lill-Pelle här i de här sammanhangen. Den där A-Forden köpte sillarna tror jag i Danmark. Så fick de inte ta in den utan att de kapar ramen. Ja, just det. Så svetsade de ihop ramen och så sålde de den till någon veteranbilgubbe. Där Och det där är Lill-Pelle. Ja. Så drar det hjulet. Ja, han fick förtroendet att Han fick göra bilen nytta där. för sig ibland. Så nu var skitgud han jag var. Alltså, man mäckar jämt alltså. Det här är nog Lill-Pelle igen tror jag. Hasses föräldrar var väldigt tåliga då för att de tyckte att det var jättebra att grabbarna var på Österbottensvägen för då visste de i alla fall vad de gjorde för någonting. Så de höll lite uppsikt över oss. Så jag bodde ju mer på Österbottensvägen än hemma tror jag. Undrar om det där är jag på cykeln där. Vem sitter i Här är Kjelle som kör. Kjell Källegryfton? Ja. Och här ser man ifrån Vårflodsparken sett då. Från början satt en framaxel från en Ford Anglia på. Ja. Det var lite svårt att komma runt så han åker upp på trottoaren där för att komma runt. Det var inte världens snevaste svängradie då. Och det här är väl Estlandsgatan då alldeles vid Vårflodsparken. Och då står Lill-Pelle på höger sida igen. Ja, det här tror jag. Jag tror det är jag. Ja, det är det. Ja, jag tror det är jag. Det där är nog jag. Så. Nej. Det där var lite. Var är jag någonstans? Och det där är jag som skjuter på där med mössan bak och fram. Och slicksen fick sillarna låna av en kille som heter Leif Andersson som sedermera hade en helikopterfirma på Bromma. Kommer du ihåg det alltså? Ja. Vad han hade fått dem ifrån vet jag inte. Men han var också lite bilintresserad. Leif. Men han hade en helikopterfirma i många år på Bromma där jag har flugit i nästan 30 år. Det satt en Olsmotor i den här va? Olds Rocket. Är det 3 Strömberg 97 eller? Vad var det för något förgasare? Ja. Nej, det var ett Stobbar 97 och aluminiumsväng. Det var allt. Och det där Det var- bilder från Begerstavägen. Begerstavägen. Där Benke bodde. Precis. Vilken lång pitmanarm det var. Ja. Hemsvetsat i också. Jag vet inte vad den här vägde men det kan ju inte varit några 100 kilo och det gick väl undan rätt så bra faktiskt. Elektrikerrör. Ja, Gasvetsade elektriker. ja. Sömmade elektrikerrör alltså. Som någon, var fick ni dem ifrån? Alltså, vill du berätta det? Ja, vi köpte dem förstås. Som vi... De kom från något bygge eller vad? Och det här är Lundbergs gummiverkstad som Man ser Krilles farsa ägde. Man ser Här, Skansbrons södra Fanns det fäste. möjlighet då att här höll Inge Elberg och Krille Lundberg till och meckade och Krille har då sin kupé 38 här med en vad heter det? Chrysler B hemimotor, är det inte det? Man kommer inte ihåg Bengt. Där står Hasse Broberg i skumgummimössa och filmar. Ryggen på Kjell Grus. Ryggtavlan på Kjell Gustad. Junken filmade lite också. Och där är deras 38 med... Ja. För det är du som har tagit de här bilderna alltså? Ja, här är Krille Lundbergs gummiverkstad igen. Var ligger den då? Den här? Den, Vid Det södra ligger vid änden fästet av Skanstullsbron. Till Skanstullsbron. den ligger under Skanstullsbron då? I södra Ja. fästet. Gullmarsplan är i ryggen här kan man säga. Den där backen som är där. Och där är ju Inge Elbergs Ford. Och här är Junkens gröna metallflake. Det var väl Bosse Gamen som importerade metallflakes. Man fick köpa av honom va? Ja, jag köpte ett Casper. Var är
Ja, det här måste vara Inge Elbergs. Ja, Det tror jag med. Vad är det här någonstans då? Ja, svårt att säga. Den 58-skevan där i bakgrunden var nog någon som var med också. Det är vänstertrafik i alla fall. Ja, Kan det vara på Södertäljevägen förr i tiden då? jag tror att det är det. Tror jag med sig. Ja, jag filmar från våra ja, för här är ju skylt som det står Vårby på, är det inte det? Eller blanda ihop det här, ja. Och det är Junkers Junkers instrumentbräda. instrumentbräda på björken. Alltså, ja, Ja, det tog instrumentbrädan från Djurgården. ja, samma som motorn. Den där bron finns ju kvar än idag. Det är den som tunnelbanan går på i Fruängen. I höjd med Fruängen. Jag är ganska säker på det. För bron för tunnelbanan där fanns ju redan på 50-talet. Ja, Bra fjäll. är det Roslagsgatan utanför Kupan ungefär, där vi ofta tog och fikade. Det var En träffpunkt. lite olika klientel där. Junken och Acken Nordgren heter han, va? Där är under Medborgarplatsen som Ja. det är så här. Acke var ju en av de som arrangerade Hot Rod Show då, tillsammans med Bosse Gamen. Innan Pico Troberg tog över, tror jag. Han kommer in på ett senare tag. Ja, Han hade ju, Pico Troberg hade ju gjort lite motorcykelutställningar och så han var ju lite inne i det där med utställningar. Det var väl därför han kom med i det. ja, och här är Kyrre Lundberg. Här kommer Kjell Gustad. Och Sillarnas 38-skiva med ja, eldsflammor. 38-skevan igen då. Det vet vi inte. Och här var någonstans i Vårby, va, som Ja, det, Junkens bil var inte riktigt, det var väl på gång och skulle besiktigas efter att han hade konstiga framskärmar här, och det gick lite hett till, bilarna kokade och sådär, så det var nog rätt så tufft. Och det här var väl då, det här kan jag Hasse berätta om, det var ju grannen på Skogås, då var det Gunnar Friberg som var reporter på Teknikens Värld bland annat. Han fick ju se Dragsten då och ville göra en med Gunnar Friberg. artikel om det här. Och det var ju inte världens bästa förutsättningar som vi ser på vädret och sådär, men han skulle slå svenskt rekord eller någonting sånt där, trodde han. Eller gjorde han. För det fanns inga svenska rekord. Så det var ju lättslaget. Men det var fullt pådrag med polis och brandkår och ambulans och sådär, för att Teknikens Värld skulle då bekosta det här. Det kan ju Hasse berätta lite grann om vad som försiggick där. Nu måste du berätta, alltså, för nu vet inte jag. Kan du säga någonting om det här? Alltså? Ja, de hade ju skickat med för tidmätningen, så hade man, de kallar det för elektrisk tidtagning. Jaha. Alla var imponerade av det. Det kom från killar från KAK bilklubb då. Men Men det regnade och var väldigt dåligt väder vid det här tillfället då. ja, det gjorde det. Så det var svårt att få Dragsten att komma till sin rätt, så att säga. Ja. Fast det var en bred och fin bana. Det står 27 där. Det betyder att banan ligger i 270 graders kompassriktning. P.O. Eriksson bodde i sista kåken mot Enskedefältets skola. På vilken gata då, Benken? Ja, på Livlandsgatan. På Livlandsgatan. Och P.O. Eriksson körde en DKV med så kallad igelkottsmotor, som tydligen var väldigt speciell. Och han var rätt så framgångsrik i motocross.
Han var ju några år äldre än vad vi var. Det här var ju ändå Sveriges första dragster. Och den såg ju jävligt bra ut på den med dåtida mått mätt. Så var den ju jävligt unik egentligen. Och det där är väl Gunnar som sitter i stolen där. Att han kom ner där, det var ju rätt så trångt. Han var väl en rätt så duktig skribent på Teknikens Värld, va? Ja. Du bodde ju, dina föräldrar hade en sommarkåk, alltså. Han bodde väl granne med dem borta i Skogås, Trångsundområdet där i. Ja, och så heter han Elmholm, Bosse Elmholm. Jaha. Ja, Bosse Elmholm var ju racinggubbe, va? Ja. Och Gunnar Friberg, han skrev ju mycket om sin gamla morsa, kommer jag ihåg, i alla artiklar. Krutlisa. Ja, Krutlisa, ja, just det. Bodde han inte ihop med sin morsa? Alltså, bodde han inte ihop med sin gamla morsa, eller? Bara på landstället som man hade på Tranholm. Bara i Skogås där, eller? Ja. Snygga slangbällestag var det på den långa fina. Hylla till framfjäderna. Ja, vad synd att det var dåligt väder. Ja, här är Junken också i ett tidigt skede med sin hot rod-bil som tydligen har besiktningsskärmar på fram. Besiktningsframskärmar på Ja, den här var ju då först grönflake-lackat. Sen senare hade han guldflake på den. Vad tror du att det här är för väg? Nynäsvägen, Ja, här är Nynäsvägen, ja. Och just den här delen, sekvenserna, det är utanför Henrys, va? Ja. Det här kanske är Hasse Brobergs filmer. Så svajigt det vart där ett tag. Det var väl ingen diffspärr direkt som hjälpte till. Och vägen var väldigt krokig bort igenom där. Tycker den är rak. Vägen finns kvar än idag, fast man får bara gå och åka cykel och moped hjälpligt där. Oj. Det är Hasse och Junken. Och det är Gunilla Wahlström med handväskan där. Acke ser vi också. Och Kjell skymtar fram med lokförarmässan där. Krille Lundberg. Vem är det? Tjejen där, Benke? Ja, vet ej vem det var för övrigt. Är det Junken med bjudmål? Ja, Bjuck. och Junken höll ju till i ladan hos oss ibland där och han var helt underbar. Han skulle byta stötstänger i björkmotorn för det hade pajat någonting. Och så tittade han i sitt lager där, då hade han 30-40 stötstänger och så tittade han. Ja, de här är mest av, sa han. De var de längsta, då stoppade han i där. Och så skulle han starta motorn, för han fick inte igång den. Då sa han åt Harriet, sin flickvän där, att hämta lastbilen. Och så boxerade de då. Och då visade sig att varenda stötstång var kroken när han slutade, för de var alldeles för långa. Här är gummiverkstaden. Det är på Götalandsvägen. Och nu kommer de här Norgebilderna, det kan Perry ta över. Ja, det var Christer Wistam som berättade för mig att det här är den här svarta kupén, 33-kupén som han köpte från Norge. Och jag tror att det måste vara runt 65-66. Här ser vi Christer gå runt en av de norska roddarna. Det här var i Oslo då. Och det här är ju en trefönsters 34, va?
Och Christer berättade att norrmännen då, de köpte många av sådana här bilar och helt enkelt plockade sönder dem i delar och sålde delarna helt enkelt. Där. Christer köpte ju den här femfönsters då, den svarta som vi såg tidigare, och boxerade den tydligen över till Sverige. Här har vi Christer till höger då, i vita byxor som dealar lite grann med en norrman. De här delarna då, det är rutramar och lite annat diverse krom såna här. Det köpte han, jag för mig, för ett par hundringar då. Det var ju mycket pengar på den tiden. Ja, som ni ser, det är ju instrumentbräda och lite annat sånt där. Här kommer den här norska hot rodden då. Och vad jag minns då så var det tydligen Christers brorsa som satt bak i svärmorsluckan. Vad var det för motor i den? Jag vet inte. För Christer berättade aldrig det. Nej. Här har vi ju Christer och grabbarna kika på. Christer då i den här vita skjortan med ränder om. Där. Det här var, om jag förstår det rätt då, så var det en norsk hot rod det här då. Där. Och här sitter väl en sån här skeva motor då. Jag tycker mig se det. Mm. Ja, det är väl lite spekulationer här. Jag tycker det är lite dåligt däcksmönster på framhjulen här, är inte det? Där. Mm. Ja, svärmorslucka på den här trefönsterskupén. Mm. Kommer säkert bli en helball hot rod i Norge, vad det lider. Mm. Ja, här provsätts det här, vet du. Delade vedstav. Ja, precis. Där. Ännu inte monterad styrsnäcka. Nej. Eller crosssystem. Ja, tveksamt om de hade det då, vet du. Ja. Mm. Ja, det är fagra tjejer också. Mm. Ja, är hon snäll får hon åka med här, vet du, när det blir klart. Ja. Ja, men det var mycket snack och det är rätt så kul att veta att det fanns även hot rodder i Norge vid den här tiden, alltså tidigt 60-tal. Mm. Plåtslagare Lindstrand i farten. Koppar upp julbrunnarna och lägger. Ja. Det skulle ju vara runda julhus vid den här tidpunkten, eller vid den här årtiden. Men jag hörde sen gamen liksom bakom ryggen säga att fan, det där var väl inget vidare, men det var i alla fall en klubbskylt tyckte jag, så det var ju kul. Och här är gänget samlat någon... Vad gör ni, tror du? Ja, jag vet inte. Är det någon som kommer ihåg? Där är Toddan Andskär också, målare, så lilla Toddan med hatten där. Och så Lill-Pelle står där. Ja. Samma tillfälle då som ni reparerade framvagnen på den här andra på 38. Jag vet inte. Det var väl så att Arne Lindstrand visste hur man tännade bilar, och det kanske inte Sillarna kunde, utan han var väl där på och visade dem hur man gjorde. Kan det stämma det? Alltså? Det stämmer. Ja. De skapar ju upp hjulhuset och så sätter man dit ett rör så där så det blir runt hjulhuset, och så tänder man ut radien runt där så det blir lite fint. Mm. Och då är det Arne hjälpt. Ja, där är Lillbosse. Lillbosse. Som inte heller finns med oss. Vad han gjorde där, det var ju liksom att han hade på flussmedel först, och sen så kommer ju tändet här, och det kan man tända på rätt sätt så är det som att spackla. Alltså man har en spatel som det heter utav rosen. Ja, den kan man se där. Päronrot var det. Ja, något hårt träslag. Ja, i det här fallet var det päronrot.
Jag tändspacklar moppetankar än idag. Ja, det är min Ford 49 då, i det här garaget ute i Trollbäcken som vi hade, Hasse, Kjell och jag. Vi hade inte så stor uppfattning om tidsuppfattningar, utan när jag skar ur golvet i min A-Ford, det var på julafton. Kjell försökte lära sig röka. Han retades lite med Lill-Pelle och Hasse Broberg för att de rökte. Då jävlades han med oss. Gott. Kolla. Åh, vad bra. Där gjorde han bra, Kjell. Var du rökte ni, Hasse? Hasse och jag rökte lite. du rökte? Ja, jag Ja, vi rökte. rökte Ja, lite lite till och från. något år där. Till och från. Där är på Österbottens väg. Ja, det är Arne Lindstrand. Och ja, han håller på att spruta acetylén på oss. Där, Vad var det för ämne? Jo, det är kompis till Acke. ja, Nordstrand. Ja. Nordstrand. jag kompis idag. Ja, och här är Acke. Han var duktig på att illustrera och sådär, så jag tror han håller på att... Han målar en liten klubbskylt. Ja, just det. Han målar klubbskylt, ja. Han har en sån häftig frisyr. Ja. Vi hade lite längre hår på den tiden. Eller mer. Arne. Ja, Arne träffade Benke jag för en vecka sedan. Han är duktig på att bygga bilar. Väldigt duktig. här ska Kjell demonstrera att det där med tenn var värdelöst. Utan Tenn var bara jobbigt. det ska vara plastikpudding, eller pudding heter det. Det är grejer. Bara det att om man inte gör det alldeles riktigt så sitter det ingen vidare. Vilket har med bevisas då. Ni gjorde nog fel, va, Hasse, eftersom ni inte fick ta härda. De sa att man skulle tvätta med tinner först, Ja, så det blev rent. Men det var ju... Det var fel. Ja, Men ni hade härdar i alla fall, eftersom ja då. Kjelle skrapar ju bort plasten där Ja. rätt så lätt när de Det gamla fastnade inte ett stämningarna. dugg. Här har Bosse Gahman gjort det. Det här var de första bilarna som hade eldsflammor. Var det ja. inte det? Nej, det Fanns det någon 47. med? Var det? Och där är Hasse Broberg med Ja, båten. titta. Kåporna kromade jag på Kvarnströms när jag var pryo-elev där. Vad är det för bil då? Det är ett bygge som jag satt igång med som Hasse Broberg hjälpte mig att färdigställa. Klädseln gjorde jag, kommer jag. Det var så svårt i kurvorna. Den här bilen kan jag berätta väldigt mycket om. Ramen kommer ifrån en soptipp i Västra Haninge. Det fanns några soptippar ute i skogarna på den tiden. Där låg bilvrak där man kunde hämta grejer på. Och karossen Det här är av på delar från Skarpnäcks A-Ford. flygfält. Här är provkörning, va? Var någonstans då? Skarpnäcks flygfält. Måste vara hur vi nu kommer in. Ja, men det fanns väl en grind i den ändan av fältet som det var mot farmen som ni kallar det, va? Ja, skulle jag tro. Vem är det som kör då? Är det din bil det här då, Pelle? Ja, jag började bygga den, för jag var så ung så jag kunde inte färdigställa den, utan då hjälptes Hasse och jag åt att bygga bilen klar. Eller i det här skicket i alla fall. Vem provkör? Kjelle, va? Ja, Kjell Gustaf. Där var det vindruta på. Och den kom till på ett väldigt sent stadium. För jag var fräste spår i ett rör som jag hade som gjorde rutramar. Och där är det där torpet som ligger vid Skarpnäck, det kommer man nästan ihåg vad det heter. En undergård till Skarpnäck på. Ja, då fanns det en ungdomsgård också som hette MHF, va? Som vi åkte motorcykel till. Ja, just det. MHF-gården, den låg där i det här området. Det var jättepopulärt. Killen var bara 14 år, eller jag var bara 14 år eller något sånt där när jag började med att bygga den här bilen och samla upp grejer. Och så var jag lite influerad av Palles hoppe. Och karossen där består av delar av en gammal sedan. Hans hot rod-bil nu guldlackad på en hot rod-utställning. Det måste vara, vilka årtal kan det vara? 65, 66 någonting. Marmorhallen var det säkert, ja. Mitten på 60-talet. Det var inte världens bästa ljus.
Men Palle hade ju en stor Chrysler-motor i och det var bra vriden där. Och karossen var en hopkapad. Ja, det var lite HPD. Ungefär som bilen som jag började bygga. Ja. Som alltså jag hjälptes åt med. Var det inte den han tog till Sydafrika? Nej. Den här bilen vet jag inte vad det blev av, men bland annat så körde vi ner i Tyskland och Palle sa så här: ta hand om bilnycklarna för jag ska inte köra bil när jag är onykter. För det blev han ju. Och sen kom han upp till oss och sa: får jag bilnycklarna? Men du ska inte köra bil. Nej, men det är den här färgade killen som ska köra. Han har inte druckit någonting. Och den färgade killen satt sig i bilen och backade på någonting. Så Palle blev förbannad, ut i bilen och skulle köra själv. Och då körde han ner till orten då. Vi tältade uppe på ett högre berg då, så att säga. Och Palle fick ju fart och missade rondellen så att bilen stod som ett spjut i rondellen och motorn lossnade bland annat. Sen kom polisen upp och sa att Palle hade ganska mycket promille och blev finkad där. Sen tror jag han mutade polisen så han kom... Det här är Bosse Gamens kupé som Perry köpte. Vad är det för vit kupa där bakom? Är inte det Krille Lundbergs? Ja, vi tror att det är Krille Lundberg. Jag är ganska säker på att det var tveksamt faktiskt. Jag vet inte vad det är. Harley Davidson. Harley Davidson. Och här hade ju kromfritt i sin traja, en Triumph som var helkromad. Ja, det där är ju Junkers bil. Bil som är guldflakad då. Det var Här är Rickard Bergström som höll till i vårt garage också. Han fick väl inte den där riktigt klar. Och han tog en Ford Comet som han hade köpt för att ta växellådan och åkte ner till Italien. Det fanns ingen eldvägg i den här Kometen och det gick inte att fälla ner rutorna så det var 80 grader varmt i bilen och de sträckkörde Stockholm Rimini. Så när Rickard kom ner så la han sig på beachen då för att sova. Det gjorde han en hel dag då. Sen var han totalt sönderbränd. Här är Bosse Gamens Purple Passion då i tidig skede när det inte fanns någon klädsel i den utan han hade någon täckt med galon. Det var ju den du fick. Nej. Inte ihåg det? Skitsnack. Jag tog en hel. Jag smälte i mig en helt fin. Och här är Svenne Sandbergs Glowing Coupé. Purple Passion då. Förlåt. Glowing Coupe. Den byggdes i ett ett, garage borta i Sköndal. Tidigt skede. Den var jag och tittade på som grabb. Han höll på med den. Den här fanns ju i en version med skärmar också. Oj, sildarnas. Jo, men det var jävligt fint bygge för att vara vid den tiden. Göran Silfors med sidventil. A-Ford med sidventilsmotor. Sänkte han över ramen sen extremt mycket så den bara var 40 centimeter hög. Lillsillen kallar vi honom för. Purple Passion. Det här är Lillsillens också. Det var mycket fint lackad med massa ornament på. Här är Gamens Thunderbird då. Jag kan säga något. Och här är Hot Rod-ladan i Huddinge och nu ska det bli premiärtur med min Hot Rod-bil här och ja, det var lite roligt faktiskt att det gick att köra den framförallt och vi kommer se här när vi rullar ner för grusbacken här så ja, syns inte så väl men bakdäcken var Firestone-hjul och det ena var ju jätteskevt alltså. Där syns det bra. Ja, det syns ju ganska bra hur skevt det var och det var bara ett utställningsdäck det där. Men det andra däcket var jätteschysst så jag ringde till Firestone. Här är Krille Lundberg och här ska man då göra bilder till någon tidning tror jag det var.
Och då såg man ju Skanska Ödesbron i bakgrunden. Ja, här där också är ju. Lundbergs gummiverkstad då. Ja, det är min lilla röda där och Junkens guldfläkad och sen är det Krilles Anglia i bakgrunden. Här är en grej som, det här är nere i Tegeluddsvägen heter tror jag, nere vid Värtan där. Vi skulle lasta våra bilar till motortransportgrej då och bilarna skulle gå ner till Malmö för Hotterud-utställning då. Det var 64-5 kan det vara. Något sånt. Och här är då Krilles Anglia och så är det Glowing Coupé. ja, Glowing Cube då och Svenne Sandbergs. Den har ju förekommit i lite olika versioner och för där är Junkens guldfläkade 32 med björkmotor. Och före där så ser man Sillarnas dragster som nu var gullackad och tillhörde väl Bosse Gamen om jag förstår rätt. Han hade bytt till sig där mot en Ford Thunderbird utan motor som Hasse Kjell satt i en Perkins diesel i och där var Benjamins kupé i bakgrunden. Här dök ju då Harry Lundberg upp och kollade på bilarna. Det var ju lite festligt faktiskt för att han knackade på karosserna och tyckte ja här var ju liksom plåtgrejer. Och så kom man till Rompas då som var en T-Ford i plast och så knackade han och så sa han plastik sa han. Det var lika kul som när det kom plastblommor så, och så gick han. Han hade förmåga att sprida lite sådana här klassiska uttryck runt om sig. Och här kommer Gamen med han provkör Krilles Anglia. Det gick hej vad det går. Jo. Det var bara att hålla sig undan. Gasglad herre. Ja. Men vilket år är det? Alltså jag blir inte klok på det här riktigt. Här är Glowing Cube med lite halvkonstiga framlyktor. Eller framlysen kanske. Det där var väl Glowing Cube i ett jävligt tidigt skede. Där. Ja, visst. Ja. Ja. Det hade han inte i början. Nej. Ja, sen hade han skärmar på den där från början. Eller? Benjamins bil har blivit röd Ja. från början. Ja, den var röd när Benjamin köpte den. Sen blev den blå. Lillsillens Aford Rose. Ja. Sidan till den. Jävla styrkan. Ja. Han hade inte så bra sikten där utan. Lågt skulle det vara. Ja, ja visst. Ja. Bakhjulen stack ut en bra bit av skärmarna. Ja, alltså så här lastningar var ju problem för det var ju låga bilar och breda bilar och det var ju liksom inte det var inga standardfolker som man skulle liksom transportera och det var ju alltid problem. Man fick liksom lägga i skivor här och där för att det skulle funka och här är Pelle Widholm och det är Inge Elberg som rättar in bilen. På andra banan är Janne Rådström med sin kupé 28 Ford. Och han blir lite efter som vi ser. Var det sidoventiler i den bänken? Ja, och där är Bosse Edberg och vet ej vem den andra är på höger banan faktiskt. Och här kommer då de engelska dragsna som var ditbjudna bara för att uppvisningsköra. Det var Dennis Priddle och det var Clive Skilton. Och det här var ju första gången man såg en riktig dragster i Sverige. Är det där Pelles bil igen då? Det är Pelle Widholm. Han var
Och Rompe. och Ronny Hagström. Här var, Sillarnas 38. ja, det var ju Inge Elbergs Ford 55 och Hasse Kjellres, för detta Hasse Kjellres 38-skeva som ägdes av någon Pettersson, va? Var det så? Alltså. Ja. Ja. Ja, här är Janne Rådströms 28 igen. Jag tror det är bilder från Anderstorp där. Ja, du tror att det är Anderstorp. Vi får väl se vad det blir. Ja, Anderstorp. Pelle Widholm ser vi igen. Och Förstår du rätt så är det Christer som har tagit de här bilderna. ja, okej. Christer Lundberg. Nej, Christer Wistam. Inte de här bilderna, va? Jaha. Okej, ja. Och ja, svårt att säga om det var Pelle Widholm med farten igen och Inte den där som... Bosse Edberg. Jag vet inte om det är verkligen Inge Elberg som hoppar omkring på ett ben där. Det verkar ju vara starter och lite av varje. Va? Till och med blivit påkörd eller överkörd. Här har vi Clive Skilton eller Dennis Priddle. Jag vet inte vilken. Båda är ju blå, så svårt att avgöra. Ola Nigell med Hot Tomato. Den här var ju en av de bilar som gick snabbast på Anderstorp First Go. Han hade ju en tid på, ska vi se, vad hade han? Lasse Nigell hade... 13.59. Typiskt. Ola Nigell 12.79 som bästa tid. Jag tror att det var lite vassare än så. Och sen så hade Lasse Nigell sin Ford Galaxy också. Den gick på 70. Och man tyckte det där gick fort alltså när de där stack iväg. Sillarnas gamla Cheva 38 gick på 15.26 kan man se här. Och Inge Elbergs gick på 16.89, hans gamla Sunliner. Och vi hade ju Ola Nigells Dodge. Och här är ju Inge Elberg förresten och här kommer Dennis Priddle och Clive Skilton igen. De var flitiga. Det är lite enformigt. Pelle Widholm och The Hot Tomato. De hade ingen riktig sprängsköld där och svänghjulet lossnade på den där Hot Tomato och gick rakt igenom dörren och träffade Berra Päron på sin HD, men han skadade tummen som tur var, det var det enda. Här är Ola Nigells, importerade från USA då. Den här bilen var näst snabbast på Anderstorp efter Ola Nigells Hot Tomato och jag försöker hitta listan här. Den var någon del av sekund långsammare bara. Det är inte så lätt att identifiera alla bilarna även om man var med. Alltså. Rådströms och Sillarnas, det vill säga P.O. Gustafsson numera då. Chevrolet 38 med Chevrolet-motor i, tror jag. Och 74 O. Landén står det här. Ford Coupé 1708 och Johnny Börjers 103 Börjer, han körde på 1650. Det var väl lite tröttsamt. Vem kör Ola Nigell ihop med där då? Ja, det här är Nigells Dodge då. Den gick på 1279. Och en Corvette. Den var jättevass. Den var vass alltså, mycket vass. Så den var ju...
Här är Bosse Edberg. Hans T-Roadster gick med Oldsmotor gick på 14.09. Det var ju den här när vi åkte 13-14 sekunder. Det var liksom... Det gick inte fortare. Det gick inte mycket fortare alltså. Ja. Jag åkte på 13,5 året efter på Anderstorp. Ja, min bil så som noterad 14.96, men jag vet att när jag körde i Ramstein, Tyskland, då gick det fortare. Men då tog jag bort rutor och fläktremmar och då var det fullgasväxling. Va? Då gick den ju på under 13 sekunder. Här är Clive Skilton och Dennis Priddle igen. Det här var ju då, tyckte man, riktiga fartmonster alltså, men... Vi hade aldrig sett några sådana där bilar i Sverige innan. Med svänghjul. Ja. Vad satt för motor där? Småblockare tror jag. Ja, de var Kanske en på storblockare. 4,9 alltså kubikcentimeter. Och 4, Vad sa du, 4,9? ja, 4,900 vad klockan kan det bli? Jag har ingen aning. Jag tror att det var en småblockskiva. 327 kanske eller något. Som var borrad. Ja. De Bosse Edberg igen. var flitig. Ja, det var ju alltså... Problemet vi hade i Anderstorp, det var ju att det var inte så mycket bilar och ja, vi måste liksom ha vägbilar ideligen, va, så att det blev såna här skämtgrejer, den här sopbilen och drickabilen, allt möjligt sånt där, ställde upp och körde där, alltså det tog 2 minuter innan de gjorde 400 meter. Vad är det för bilbänke? Ja, jag vet inte, jag kan inte se vad det står för nummer, det står FCA står det, men det är... 71 va? Det måste ju vara den här. Den är ju trefönsters. Vems? Bennett Landén. Det är den kupan som numera Håkan Lindberg. Håkan har. Djurberg hade den. Jaha. Ja, och där är min bil då på släp. Varför vet jag inte riktigt, men det var väl jobbigt att köra ner. Nej, den var väl inte registrerad, Benke. Den var ju aldrig registrerad vid Nej. den punkten, utan Jag fick 40 punkter när jag åkte upp på besiktning. Men alltså jag ser ju att det här är ju efter 66 när det här Ramstein-märket syns i vänstra delen här. Ja. Det vill säga den bilklubben som vi blev hedersmedlemmar i när jag körde dragracing i Ramstein på amerikanska basen där. 17 var de for iväg, de där dragsterna alltså. Där kommer Bosse Edberg i avrivna jeans. Det var ett mode på den tiden Ja. i de här kretsarna. Och visst är det Ronny Hagland, Rompa som står där? Va? Jag är osäker på det. Ja. Okej, här är också igen Anderstorp då, Förskog 1968. Här ser man min bil på en trailer. Ja, det fanns intresserade åskådare. Det här är för mig lite okända människor, men Råströms Coupé 28 igen. Med sidventilmotor. Det var gedigen grej. Offen... Nej, Edelbrock-toppar var det, va? Det står Edelbrock där i alla fall. Ja. En liten ensam förgasare. Ja, här är depån. Och det var ju så att det var ju öppet, va? Det var ju liksom alla åskådare fick... Vem som helst kunde komma ja, in där. de minglade där i depån och det var ju lite läskigt för det var provkörningar hit och dit och det var folk som sprang kors och tvärs och där.
Fast jag tror inte man kom ut i banområdet, tänker jag. Om man Nej, inte hade banan. Det är, rätt sticker eller vad det var för någonting, och papper eller någonting. Han var man ju tvungen att ha. här är Björn Wallman med sin B Ford Roadster då, som blev klar strax efter min bil. Och han hade då i början en stor Hemi-motor i och 4 Strombergare skulle det vara. Men den gick tydligen aldrig riktigt bra, så att han bytte ut den där mot en smålblockskeva då som lirade lite bättre. Och den där killen brukar Bosse du känna Edberg igen. sitter och vilar sig här. Tar igen sig. Han var väldigt aktiv. Jag undrar vad han har för bakvagn där. Det ser ut som Jaguar, va? Nej, det var Corvette. Ja, tror jag. Corvette-bakvagn. var Ja. det. Det där är Långgurras minibike. Med SOR-märke på. Och där står Lill-Pelles Anglia i bakgrunden som sedermera varit en Där är competition Johnny Börjer och Ronny Haglund. I Johnnys A-Ford. Och På fått riktigt 32. skärmen och stämma bak, tyckte jag. Vad liten den var. Ja, det var... Vid det här tillfället åkte jag också omkring på Mantorp med en liten sån här minibike. Som jag inte vet var den tog vägen. Det där är sån där Vicky Hängpung som man har Precis. fått till i ram. Tidbom där, och då fick han 2 stycken Ford-kometer istället. En är ganska som reservdelsbil och en ganska intakt. Och så de bilarna har Valle fortfarande kvar och tror han ska göra i ordning. Var det sån du tog växellådan ifrån Benket i din Ja. Roadster? Alltså Det var det, rätt så sällsynta bilar i Sverige. ja, va? det fanns ju Ford Comet och Facel Vega. Det var 2 bilar som hade en enorm växellåda. Och samma växellåda fanns i vad hette den då? Jag kommer inte ihåg vad det var för bil. Men det var i alla fall en 4-växlad aluminiumlåda då. Fina grejer alltså. Det här är engelsmännens dragster. Man såg också några bilder på Bosse Gamen i såna här karaktäristiska glasögon. Här. Antagligen. Och ja, det är en Studebaker och den tillhörde tydligen P. Andersson. Och det var väl inte allt för snabb. 15.88 som bästa tid på dragstrippen. Men Studebaker var ju populärt då i början, för det var ju Kalle Hansens första liksom, reservdelslager. Han hade en garderob på Östermalm. Och i det fallet då kom han i kontakt med Rune Lindholm som hade en Studebaker Avanti glasfiberkaross. Och här kommer Ronny Haglund i sin Spadres kallar den för den här byggde han i våran lada. Han byggde ram och allting själv och han jobbade på Vidons rostfria då. Var duktig att svetsa sådär. Och kommer Sillarnas 38-skeva med ny ägare då, den här Persson heter han, va? Och en ny front också. Ja, en just det. annorlunda front. P.O. Gustafsson heter han. Ola Nigels Dodge. Som var då en av de snabbare på strippen. Den var... Gick bara... Tomaten där gick fortare. Det här är Edberg och Ronny Haglund då. Bosse Edberg på... Nej, det var Pelle Widholm tror jag. Eller Widholm på hit. Ja, det är svårt att se skillnad på de där två. Samma färg och... man ser bilderna är ju lite Pelle Widholm har ju flak på sig. Krille Rönnbergs 37, va? med B-Chrysler-motor i. Här kommer Inge Elborg i sin Sunliner och P.O. Gustafsson då med Sillarnas 38-skeva.
som har överlevt än idag. Jag får mig att sillarna satte längsgående fjädrar på den bak. Till och med. Stämmer inte det alltså? Jo, På 38-scheman. ja, det var det från början. Var det från början? Inte så hårt. Nej, just det. Så var det. Det här är den här dragsten med förmonterad kompressor. Frontmonterad kanske det heter. Och det var ju... ja, det var Clive Skiltons. Det var, Så var ju den här Moondragsten som stod på NK också. Ja, Kompressorn satt framför motorn. GM, det är sån här 678 eller... Ja, det var en sån här tvåtakts dieselkompressor. Radmotor. Men där sitter kompressorn ja, på. det är lite synd att det inte är ljud och lukt till för att de här dragsterna då körde sig på nitro och det var ju speciell lukt och ett speciell sound i dem. Det var ju många hästkrafter som släpptes lös i de här och jag var ju tittat på dragracing i USA då. På kvällarna så var det ju otroligt skådespel och se liksom avgasflammor i rören och liksom mycket spektakulärt. De här bilbatterierna är julgransystemet, alltså startsystemet som man kallar för julgran då, som drivs av de här bilbatterierna och det hände ju en del malörer. Man körde över det där och vi hade svårt att få igång grejerna. Det verkar så här så står det still va. Det ska ju räknas ner då. Man stagear heter man ställer in framhjulen då i en fälla då så att båda bilar står lika på samma ställe så säger när man börjar och när bilarna är stageade så trycker starten på en knapp då räknas det här julgranen som man säger då så bestående av ett antal gula lampor som betyder att nu är det snart dags att åka och när den gröna lampan tänds då får man åka och är man då någon hundradel för tidigt då får man rödlampa då och då är man diskad så att det gäller att ha bra reaktion men samtidigt inte för bra då. Ja. Och i det här fallet då så kör jag mot en HD som jag vet inte vad Berra Päron heter. Jag känner honom som Berra Päron. Bertil Malmgren. Malmblad heter han. Och han har diverse olika bilar och hot rod-bilar och båtar fortfarande tror jag. Men i det här fallet då, när han åkte mot den här Hot Tomato så lossnade svänghjulet på den tomaten där och det for rakt igenom dörren och träffade Berra på tummen. Alltså. Så det var ju en enorm tur. Och jag som var prisdomare där. Här är Gunnar Back i sin Corvette. Och hur fort kunde Corvetten gå då? Han hade startnummer 76 och den gick på 14:42. Det är ju inte så dåligt heller i och för sig, men jag vet inte om det var... Det finns ingen uppgift om det, för de tävlade inte egentligen. Va? Så det var att, bara uppvisning. Alltså. Det var egentligen en uppvisning. Va? Och förmodligen så fanns det tidsuppgifter på men jag vet inte. Det var min fru bland annat och det var alldeles fru som stod och delade ut sådana tidlappar. Mulliga grejer var det i alla fall. Ja, den här Ola Nigels importerade bilar, det gick fort. Och där är snobben då som 63, det är alltså... Ja, just det står Tidlund där. De är inte så där väldigt noga när de skriver 1463 också. Här kommer min Ford 49 på väg till Italien.
omkörningstid. Ja, Ja, just det. fantastiskt. Här kommer Palle och här kommer Jönken. Och Jönken. Det hände ju en hel del på vägen ner där. Alla bilar såg inte ut så där när vi kom fram. Det var i stort sett min Ford 49 som höll färgen. Palle åkte omkull så att motorn lossnade och han fick inte köra bil i Tyskland, så han mutade poliserna och tog flygen ner till Polen i Monaco. Och Jönken körde sönder växellådan och bytte ut sin bil mot en Ford Sunliner, va? Som han sen pajade motorn på, som vi skulle byta motor i, och det var ett riktigt ståhej där i Freiburg i Tyskland. Och ingen körde sönder sin bil. Men vad hände med, hur fick han hem sin bil? Till Rimini. Här är tältplatsen i Rimini. Här kommer då Jönken med sin Sunliner som han böt till sig efter att ha kört sönder sin Hot Rod-bil. Och här är jag med... Vad böt han bort för något, Benke? Och här är Open som Inge Elberg fick fortsätta med. Han dammar av lite grann för att skulle se snygg ut. Och här kommer Bosse Gamen då med sin Thunderbird. Snygga lysen från Imperial då i fram och jäkla fin grill. Alltså lackad i Pärlemo. Som Bosse hade räknat ut att det var fiskfjäll. Det var malda fiskfjäll och så blandade han ut det med klarlack. Det blev jättebra. Här är DeSoton 57. Som vi 4 stycken åkte till Danmark och letade bilar. Vilka 4 år? Det var Hasse, Kjell, Jönken och jag. Ja, och sen så hittade vi inga bilar. Då åkte vi till Tyskland. Till... De kallade bilen för 6 meter röd. ja, Den var lackad i Candy Apple Red. Som var rätt så nytt på den tiden. här är på Begerstavägen. Enskede, ja. Enskede-fältet. Där jag är född. Där har vi Det är Hasse. Hasse Broberg himself. Jag tycker jag känner igen honom. Ja, Han är så lik. vi hade ju anmält den här bilen på färjan som DeSoto. Och frågan, vad är det för någonting? Ja, den är jämställd med folkvagn, så vi. Sen när vi skulle åka på färjan där, så då tyckte de att bilen var 3 meter för lång. Den passade inte in riktigt. Vi höll inte på att få komma på båten. Vad har hänt här då med bilen? Är det fel på bromsarna nu? Minns du det? Jag minns i alla Min fall Ford att det var 6 49 50 var det hjulbultar. väl. Och när de skulle få dit mindre hjuldimensioner så var det väldigt bökigt, för det fanns inga fälgar som passade. Då fick de ta ut centrumerna på original skeva fälgar och svetsa i andra. Kjell och jag och Karin, här fick jag slavarbete i måla Hasses skåk. Vem är det här vet jag inte faktiskt. Ja, jag tror jag det. Snygg bil. 58-59 år för mig. Jo, men det där är ju... Ja, med dubbla bak. Vad är han heter? I vilket sammanhang, Per? Ja, det här är ingenting som vi känner igen. Ja, han är det. Nu känner jag. Jag känner igen killen med... Är det inte Inge Elberg? Nej, nej. Nej, men vad är han heter? Jo, men det var väl Inge Elberg? Var det? Nej, det var inte Inge Elberg. Nej, inte Inge Elberg, utan... Ingmar Becker. Nej. Ingesjö. Rolf Ingesjö. Ja, okej. Ingersjö. Honom har jag haft lite grann Där att göra satt på han. senare Och år. där är Svenne Sandbergs Fomoco. Burgunder Fomoco kallar han den för, vill jag minnas. Och framför så... Matte Johanssons bil. Matte Johansson. Skyliner. Det vill säga plåtcabriolet. Som, får den väl deman här? ja, vi får den demonstrerad snart, ja. Bosse Gamels brorsa, va? Ja, det är Svennes. Sven och Maud. Kabyggen. Ja, Sänkta antenner, det måste man ha. ja, det var häftigt. Dubbla sänkta dessutom. Och sen lite... Man bakhjul. Lite Chrysler-grejer, lite
Lite underbett. Det är en stötfågel. Ja, Sen Sandberg har ju ändå byggt en del bilar som har blivit väldigt kända. Glowing Coupé till exempel. och den har ju byggt i 2 exemplar, den här Ja, Glowing Coupé. Och den har ju varit med i Amerika och visat upp Ja. de stora Det är ju kanske. stjärnamål. Man skulle ha sån här... Är det Karl? Ja. Har den frisyren på Maud där? Ja. De är så lika än idag. Mådan var ju damfrisörska. Och här kommer Matti då och ska demonstrera sin Skyliner, det vill säga plåtcabriolet. Det gäller att ha bra hydraulmotorer här för att allting ska funka. Det här är 58 va, tror jag. Och sen har han då så kallade fender skirts, kjolar över hjulbrunnarna i bak där, så det var väldigt populärt ett tag. Ja, verkligen långa fender skirts. Och man ser ju här också att det var inte så mycket bagageutrymme kvar när man hade så här uppställning. Alltså Det här måste ju vara en höjdare på den tiden. ja, det var väldigt föregångare för allt annat. Idag finns det ju Volvo och allt möjligt Saab som funkar på det här viset. Va? Men som sagt var då, 58, det var ju jättehäftigt. Var kom bilen ifrån tror ni? Var det en amerikansk bil? Ja, det var det ju naturligtvis. Var det en direktimporterad bil eller var kom den ifrån tror ni? Vet ej. Jag tror inte man ska fråga mig att det var bilarna kom ifrån. Nej, jag vet ju det jag med. Han vet det. Ja, och det vet han, men han kanske inte vill berätta det. Och här är Bosse Gamens grej. Alltså, jag får en image här av att det skulle vara på Tallis. Va? För Bosse Gamen är på att luta av en bil där. Va? Och då, rätt vad det var, så tyckte han att det knakade i buskarna. Och då uppenbarade sig ett gäng med poliser med såna här stormhjälmar med smala springen i och k-pistar. Så det var någon som hade ringt att de här Ulla-bilen, kallar de det för, hade spårats då, att det var någon som försökte ta bort färgen på den. Så att Gamen höll på att bli livrädda, men det ordnade till sig. Där är Bosse. Ja, där är Här. Bosse Gamen i unga år. Den där Ulla vart ju mördad. Hon var ju på Lorry och dansade, va? Hon var inte så. Ja, Och så vart hon mördad och det var den. Därför det kallas för Ulla-bilen. Vem var det här för bil då? Leffe Spar. vet ej. Alltså, vi ser bara att... Vad sa du Hasse? Leffe Sparliden. nej, det var det nog inte. Men det spelar ingen roll. Det var DeSoto-grill i alla fall. Ford 57, va? Med dubbla... Nej, 58 måste de, det är dubbla ljus. Jag trodde det var 57 om man satt dubbla lysen på, men det spelar ingen roll. Jag vet Ja, inte. kanske det. Men... Ja, runda baklysen. Spinkigt avgasrör var på. Ja. Men det här var inte Sparlidens bil, va? Nej, det var Kolla bandspelaren. Ja. Jag har en rejäl bandspelare. Det är en sån här rullbandspelare. Ja. Och det fanns en massa mysk och grejer på den tiden. Bland annat så körde man ju med en omformare från 12 volt till 220 så man kunde ha hemmabandsspelaren i bilen. Alltså. Så jävla storlek på grejerna, men det lät ju bra faktiskt. Och så fanns det den här bandspelaren Super 8 hette den, en kassettbandspelare som vi köpte i USA då, som jag kommer ihåg Junken hade i sin vita Ford Ranchero. Här är Inge Elbys 57-skeva, va? Nej, förlåt, Ford. Ford heter det. Nej, 55-56, en Sunliner var det. Sunliner. Ja, vad heter det? Det var Elvis. Okej, då backar vi där. Vi backar. Det där är ju den här. Vad är det för bil då? Ja, har du bestämt det? Ja, här vet vi inte. Det där är de här som de byggde med en grus. Jag tror inte de har någonting skrivet om den där. Nej, Jo. alltså. Nu ska vi leta fakta här. Kan det dragkropp på den så? Ja, Provhävna. okej. Det här är inte inget.
Nej, Nej. okej. Var kom den ifrån i så fall då? Var var den byggd någonstans? Den här bilen? Det här... Okej, här ser vi då en Ford 57 med alla attiraljer då, Cadillac 59 bak lysen och vi är lite osäkra på, vi diskuterar vem som byggde bilen och vem som hade bilen, men vi har kommit fram med att det var inte Inge Elbergs i alla fall. Och här är en bil som är dekorerad med så kallade scallops, det vill säga stora fält då, som man målade för att göra bilen lite personlig, och det är lite modlade baklysen och lite annorlunda bakdel här. Tyvärr då så är framdelen ut som man har kört in i något staket. Men det kunde man ju rätta till kanske. Lite tuff stuk på bilen var det. Bilen ser ju lite speciell ut. Ja, ja. Ja, men det, Den kanske präglade ägarens separata smak. men jag den där tycker grejen. alltså bakdelen här ser ju rätt så häftig ut faktiskt. Ja. Och rake var ju då lutningen på den så att säga. Och här är Bosse Edbergs polare. Det är väl han som är ägare till bilen kanske. Jag kommer inte ihåg vad han heter här. Vad är det för Nej, det är Jonas Garnström. Ja. Det här är bilder från Arboga flygfält då, och ligger under en filt och filmar här för att det var fotoförbud här. Det här där var pingsten 1969 och det är den här Subsonic som byggdes av Bosse Karlsson, Björn Andersson och Tage Hammerman. Den orangea Anglian här är Stig Hansson som har byggt och Lillstig är kallad, och starter är Inge Elberg. Och det här är Lasse Norrköping med sin Folkes. Ja, lite startproblem. Kom igång då. Ja, skit i det. Nu åker vi. Jag orkar inte hålla på. Och ni ser här att det är liksom filmat i gräsnivå ungefär. Här är trimkofolken, Claes Ebenäs. Och, Han sålde trimmade och restaurerade folkesmotorer borta i Björkhagen. Och här är Sefir Hansen, tror jag det är. Någon av Hansen Sönerna. som startade. Och det här kan vara Ronny Klang. Jaha. Och där är väl Sture Tungren och Lillstig. Sture och Maud var ju med på det här tillfället också då. Vilka byggen är det? Ja. Varför vi höll till på Arboga flygfält vet jag faktiskt inte, men som sagt var, vi fick inte filma eller fotografera, och det var rätt trist. Det var första gången när Subsonic skulle provköras då, och då ville de ha en riktig plan bana och lite några 100 meter att prova på. Så att, Och det är den här bilen då, Benke? och det här är Subsonic. Hammerman och... Björn Andersson. Bosse Karlsson var med på den här tror jag också, men Bosse byggde sen en egen dragster som han kallade Valkyrian, och den byggde 68 då, och Björn och Tage, de byggde de byggde en Manta, Opel Manta. Vad fan är kvar? Jo, sen kommer vi till Mantorp, va? Du säger. Och här är ju Stigges Anglia bland annat, och här ser man att det är filmat med Super 8 då. Det var lite skräp på linsen. Mm. Vad åker han emot på Stigge? Ja, ingen aning. Alltså det... Jävla oskarpa bilder. Ja, här är Benjamin igen. Och då skulle man ha på Rogers Custom på dekalerna på bilen, så fick man lite betalt tror jag.
De var ju tidigare Rogers kusten. Från Göteborg var de, va? Ja, jag tror det. Ja, jag tror det. Och så fanns det ju Norrlandskusten också som också var tidiga ute. Och så Hot Rod Center. Men de första som sålde delar till amerikanska Hot Rods, det var ju Bomac Racing, alltså Bosse Kasby och Ove Kasby. Ove bodde i Älvsjö och Bosse Kasby jobbade på Dean Moon då, Moon Equipment som det hette. Och då fick man titta i Moon-katalogen där och peka, och så fick man vänta någon månad, så kom det grejer från USA som var jättekul. Och jag pratade med Bosse bara för någon månad sedan, och han informerade mig och han var jätteglad. Han hade hittat en beställningskatalog där jag hade beställt grejer, och det var däck och det var lite av varje, och han hade hittat framvagnen till Hasse Kjelles Dragster, och det var mycket sådana här grejer som man kunde härleda då från den tiden. Det var lite kul. Vad är det här då? Och nu hade vi sålt den där Dragstern till Gamen. Och ni bytte väl med en Thunderbird utan motor? Ja, bland annat. Ja. Just det. Och i den Thunderbirden hamnade en dieselmotor sedan med en Perkins diesel. Och sen satt Junkern i en Buick-motor förstås. Ja. Ja, naturligtvis. Det var Junker som... Okej. Det här är på Arlandavägen. Är det? Ja, innan de byggde den. Ja, innan de släppte på trafiken. Är det E4? Ja, innan det var trafik på den här motorvägen. Och det var klart att där kunde man ju köra lite hur som helst. Men givetvis så kom det ju folk som tyckte att så här ska man inte hålla på då. Utan då ställdes det upp vägmaskiner och skit för att Så vi hindra. hade den där med oss. Till och med Rooster var ju med. Ja. Nu kommer det bilder ifrån när vi skulle åka och bada, det här kompisgänget då med Benjamin, Johnny Börjer, min bil och och Janne Lindroms Ford 47 i bakgrunden. Ja, tror jag med. Ja, det är många som tyvärr inte finns med oss här. Ja, det är ju Benjamin som gick bort här i den 2 augusti och Johnny Börjer blev ju överkörd för ett par år sedan när han gick ifrån Lustigkulla från en fest. Vi vet inte riktigt hur det där gick till. Gunilla Lindholm finns inte heller med oss. Här är jag och Linnea som åker i Vårbybacke med Benjamin först då. Även kallad Glömstavägen. Vart är det där någonstans där, Benke? Ja, jag tror att det är Ågestavägen eller något sånt där. Jag köpte en... Nej, jag vet vad det är. Det är på Glömstavägen. Alltså. Ja, Okej. På vägen upp mot sjukhuset. Ja. Tjastadalsvägen går upp till höger där. Benjamin fick ju köpa en fixad automatlåda, alltså BM Hydro Stick som jag hade i min Nomad som jag köpte i USA då, som jag plockade motor och växellåda och sålde delar av. Junker köpte ju Nomaden sen. Och den här växellådan, det gick ju perfekt i hans kupé. Ja. Och det här är bron över järnvägen i Huddinge. Mittemot kyrkan. Ja. Det här var ju då första gången jag såg de här bilderna. Jag har aldrig sett de här på tidigare då, så att säga. Utan det är någonting som, jag vet inte vem som har filmat det faktiskt. Och där är Johnny Börjers bil i närbild.
Här kommer Gunilla Linderholm och Janne Linderholm. Jannes Ford 47 kupé. Janne byggde en väldigt fin 47 Woody också som han fick massa priser för. Och han har också byggt en jättefin Auburn 33 tror jag det är, en Phaeton. Som han har byggt ifrån scratch i stort. Så det var bara en hög skrot. Men, ja. Det är Jonnys, ja. Och jag hade likadana fälgar och det kom ut bilder ifrån Rammstein när vi körde dragracing där och då så säger amerikaner det kan inte vara 1966 för då fanns det inga sådana där fälgar. Men bevisligen så gjorde det. Och det här är från OK-macken vid Roslagsvägen, va? Och vid det här tillfället var inte jag med faktiskt utan här ser man Ive Hallberg med hans vita cab där. Alltså cabrioleten var vit, bilen var röd. Jag tror att det är sannolikt och färd ut till Skokloster. Ja, det var på väg till Skokloster. Ja. Och det här var alla bilar som fanns i stort sett i Stockholm. Pelle Widholms, Ive Hallbergs, Rådströms och där kom Länsman. Högertrafik på det i alla fall. Ja, Rådströms 28 igen. Vet ej vad det där är. Den där Mercan man såg där, det tror jag är en Ken Farsta-kille som heter Björn Postner. Ja, det går lite för fort för att kunna identifiera. Ja. Och där sitter Benjamin och Maggan. Och där är väl Björne Wallmans bil, där just det, där sitter, och där är Ive Hallberg. Ive Hallberg är rutiga där. De här två röda, det är tre röda, men det är två röda roster. Ja. Det är Jonny Börjers den ena och Björne Wallmans den andra och den tredje faktiskt röda var Ive Hallbergs. Och där är Sture Tungrens T-hot. Vilken var ganska avancerad då faktiskt med ja. Och dubbla fyrportsförgasare. Man hade väl individuell bakvagnsupphängning också. Vilken är Björne Wallmans utav de där röda då? Var det den med skärmarna som satt ihop? Ja. Står Olof Bergström i bakgrunden och käkar på någonting? Ja. Och det där måste vara Walles bil som är efter Ive Hallbergs. Mm. Och här är Jonny Börjers bil som är omlackad. Var någonstans är det? Jag har ingen aning. Ja, det är svårt att veta var det här är taget, men vi får se om det kommer några ledtrådar. Det är ju nu han Här mötte vi i alla fall Bergströms Ford Phaeton. Den där bilen var med i tuppen bland annat. Och den finns väl i Olles ego, Olle Bergströms ego. Det var Rickard Bergström som köpte den från Danmark. Den stenmuren som vi åker med där, den är vid Botkyrka kyrka på gamla E4. Mm. Och jag åkte på mina rödplåtar där för de blev aldrig besiktigade. Jag fick 42 punkter tror jag fick på min bil. Jag tyckte du sa att du hade besiktningsprotokollet kvar, Bengt. Ja, det har jag kvar. Och det var för stor motor för allting var fel. Det var liksom för dålig avstånd mellan lyserna och det var för nära och det var för långt och för trångt och jag vet inte allt som var fel. Så, men de tyckte det var jävligt kul att köra. Så alla besiktningskillar de körde en kvart var ungefär. Det här är trädgården hos Gilbert. Benjamin med sin 32 trefönsters. Där är att det är 69 ser man på Linnea som är lite gravid. Jag har tagit ifrån Säterbacken där jag bodde i Skogås tillfället.
Sen är det här ifrån Valles garage ute i nu ska vi se, Södertälje. Alltså Ögantorp heter det ju runt omkring där. Ja, där är Börjer. Och där är Jannes 47-kupé med Chevrolet-motor i. Viksberg heter det. Viksberger, ja just det. Och sen har vi dagar sedan. här kommit fram till Farstabadet heter det i Södertälje. Söder om Stockholm, ja just det. Och den där tröjan var en kille i USA som gjorde åt mig enligt min beskrivning hur min bil såg ut. Det var ganska kul. Tröjan har krympt så jag får inte på mig hur det kommer sig. Den har legat krympt i garderoben. Mycket märklig historia. Ja, det händer sånt där.